I det här avsnittet ska vi ta och gå igenom omkrets och vad det är för någonting. Omkretsen, det är runt om en figur. När vi räknar på omkrets så använder vi räknesättet addition nu. Så vi adderar ihop allting runt omkring. Det finns dock ett undantag och det är cirkeln. Och vi ska prata om cirkeln så småningom. Men vi ska börja med att titta på den här figuren. Det är en rektangel. Vi har en linje där som är parallell med den där linjen. Det vill säga den och den är parallella med varandra. Och då är även den sidan och den sidan parallella med varandra där. Och har vi en kvadrat, då så har vi någonting som är alla sidor är lika långa. Det är även en rektangel detta. En rektangel som vi gick igenom i första. Men det här är att alla sidorna är lika långa. Och då är det en kvadrat. När vi har en rektangel så här kan man tänka sig bara att vi puttar lite på sidan här. Nu är inte de här, nu är de lite sneda. Vi har inte alla vinklarna som är 90 grader som vi hade i en vanlig rektangel här. Men däremot så är den parallell med den sidan och den där är parallell med den. Det vill säga, det här heter parallellogram. Och alla de här figurerna nu, geometriska figurerna, när vi räknar ut omkretsen då adderar vi ihop sidorna med varandra här. När vi har den här, det är ju egentligen en kvadrat som vi puttar lite på. I kvadraten så är alla vinklarna 90 grader här. Men om vi puttar på den lite så den och den blir lite snea, då kommer vi få en romb. Alla sidorna är lika långa i romben, bara att vi har inte 90 grader överallt här inne som vi har med kvadraten. Och när vi ska räkna ut omkretsen på de här, addera ihop sidorna med varandra så får vi omkretsen. Cirkeln sa jag var lite speciell och jag ska börja med att ta fram formelbladet. För det är bra, för då har du nämligen i formelbladet så har vi just cirkeln som den står där. Så det ska vi ha lite koll på nu. Och cirkelns omkrets, här står det, så finns det två olika sätt. Antingen tar man pi gånger diametern, jag ska snart gå igenom det. Eller tar man 2 gånger pi gånger radien. Och vad är radie och diameter och så nu då? Det är det vi ska ta och titta på här nu. En cirkel, vet du säkert hur den ser ut? Den ser ut så här. Och vi ska ju nu då räkna ut omkretsen, alltså hur långt. Säg att jag fäster ett snöre där i cirkeln och sen så vill jag veta hur långt är det runt hela så här. Och om jag lossar där och lägger snöret så blir det ju bara ett rakt streck så här. Det är det vi vill räkna ut nu. Alltså hur långt det här, denna sträckan är runt hela den här cirkeln. Och då har vi någonting som heter diameter. Diametern går rakt igenom medelpunktsvinkeln här. Det är medelpunktsvinkeln mitt i cirkeln. Och diametern går över hela från ena cirkelbågen bort till den andra. Så rakt igenom medelpunkten och bort hit. Radien, då går den från medelpunkten ut till cirkelbågen. Cirkelbågen är hela den här runt. Så radien är hälften av vad diametern är. Så är diametern 10 cm, då är radien 5 cm. Är det så att radien, får du veta, är 20 cm, ja, då vet du att diametern är 40 cm. Du kan också tänka att diametern är dubbelt så lång som radien. Och omkretsen räknar vi ut genom att ta pi gånger diametern. Diametern vet du nu, det är över hela genom medelpunktsvinkeln. Och vad är det här med pi då? Jo, pi är ett tal som vi använder när vi räknar på omkrets och area på cirkeln. Och närmevärde vi använder ibland, vi avrundar för pi är 3,14 och sen är det massor med decimaler. Men vi kan avrunda det till 3,14. Vi ska göra en uppgift med just cirkeln, för jag tror att de andra är inga konstigheter, utan där adderar vi ihop allting med varandra. Om vi tänker oss att vi har, nu ritar jag för fri hand, där har vi en 5-krona säger vi. Och så säger vi att diametern är 2,4
diameter är lika med 2,4 centimeter. Och vi ska räkna ut omkretsen på den här 5-kronan nu. Vad är omkretsen där? Och då vet vi ju. Vi har ju gått igenom att omkrets är lika med pi gånger diametern. Och diametern har vi fått i uppgiften. Så då får vi ju faktiskt att omkrets är lika med 3,14. Vi har använt oss av närmevärdet gånger diametern som då är 2,4 cm. Och tar vi detta på en miniräknare så kommer vi ungefär, skriver vi, då är det ett vågigt likhetstecken, säger vi, ungefär 7,5 cm. Det vill säga, om jag hade fäst en tråd i den här 5-kronan här, jag fäster min tråd där, sen drar jag tråden runt hela 5-kronan så här, ända till starten, och så lägger jag ut det här snöret sen så och mäter därifrån till dit. Och då kommer jag få att det där snöret är 7,5 cm. Om det är så att diametern på 5-kronan är 2,4 cm.